Jag är tillbaka hos kulturskatten Jönssonligans Impala och hos Olle Larsson som har som uppgift att sköta om den. Impalan som vi tyvärr inte kunde ta ut förra gången och inte på grund av att cheatbilen inte startade utan för att vädret var helt emot oss. Men nu är det sommar och vädergudarna står på vår sida här i sommarprofilerna. Hur började motorintresse för dig? Det började nog redan när jag var 9 år när jag köpte min första moped. Den kostade 14 kronor och 75 öre. Sen är det bara fortsatt och fortsatt med motorintresse. Med allt möjligt från mopeder och motorcyklar och Harley och jänkebilar och speedway och allt med dragracing framför allt. Vilken var din första bil då? Min första lagliga bil. Det var en Buick LeSabre, en 62a. Sen har jag ägt massa andra bilar som var mer eller mindre lagra. Folkvagnar och PV och grejer och sånt där. Man bodde ju ut på landet, så det var, där körde man ju på grusvägen när man var 14-15 år. Det hörde ju till på den tiden. Och på åkrar och grejer och sånt där. Mopeder då? Vilken var den första du hade då? Det var en Nyman, en 39 kubikare. En 50-talare. Jag såg du körde Passat som civilbil. Har du någon lite roligare bil också när vi i ditt garage? Ja, jag har en Buick, en 62, en Invicta. Med en Sprite 62 husvagn efter också. Är det den du kör på sommartiden förutom den här då? Ja, det är ju den som jag åker på cruisingar och grejer med. Och bilutställningar och allt möjligt. Hur kom du så att du fastnade för den då? Det var ju min första jänkebil. Det var ju en 62 Buick. Och sen har jag ju haft ett antal bilar och det var den som jag trivdes bäst med, köregenskaper och allting sånt där. Så att det, och sen är det efter en epok då med motorcyklar, de åkte Harley ett antal år och sådär. Sen fick det bli enkelbil igen och då fick jag tag i en 62 Buick igen. Vad tycker du är största skärmen med just dem då? Det är köregenskaperna. Det är en väldig skillnad på en 60-talare och en 50-talare med hjulupphängningar och fjädringar och bromsar och allting sånt där. Så att den sen är rätt stor motor i den, så det är lite sprutt in också om man vill. Bentley lite. Och nästa fråga till Olle är från Ulf Brömberg. För er som inte såg den första delen så kommer frågan här igen. Är Vanhedens bil bara ett utställningsföremål eller används den till något nyttigt? Inte för att det är onyttigt att den står utställd på något vis, men den kanske skulle må bra av att motioneras ibland. Jag vet ju att det är träffar upp i Rättvik och runt där. De kanske skulle göra för vana och presentera den där. För det är ju en sophög, men den går ju. Löstagbara flyglar och löstagbara motorhuvud. Allting är ju löstagbart på dem, mer eller mindre. Hej Uffe! Ja, du har helt rätt. En bil ska inte bara stå utan den ska användas. Så att allting får röra på sig och sånt där packningar och grejer orkar. Och den där tar jag ut någon gång ibland. Har varit på i Rättvik, på Klassikarvik, i Älvdalen, Jacks Performance i Bengtsfors. Och har ett par ställen som jag funderar på att ta ut den i år. Och sen, jag ska ta hem den också och svetsa lite golv på den och meka förgasaren och lite sånt här med den. Så att den ska ut och luftas och det är synd om inte allmänheten får se den emellanåt. För en del de blir så lyckliga att bara se att bilen fortfarande finns och att den rullar. Så att helt rätt, en bil ska användas. Ja, men då gör vi det då, äntligen. Thank you.
Ja, den här behövde få ut och röra på sig lite. Så är det. Det är aldrig bra grejerna att de står still, vet du. Det torkar i packningar och det... Nej, grejer ska användas. Och vad var det som jävlades nu då? Nej, det var lite grann det där tjåken satt ju fast. Så att han gick ju på full tjåk här en stund liksom. Och sen så, det läcker lite i de här lådorna, så läcker lite olja. Om de får stå väldigt länge, så att man bör dra igång dem varannan månad och gå igenom växlarna så att de får fylla upp oljan där den ska vara. Men nu växlar de så fint. Ja. Men det är en cheatbil som de säger i filmerna. Det här är en cheatbil. Men han går fruktansvärt fint för att vara en cheatbil. När den väl går. Ja, precis. Men du upplever att det är lite problem med den titt som tätt? Ja, det kan man säga. Han vill ha lite omsorg, lite omtanke, lite då och då. Och bensin. Ja, vi kom ju en liten bit i alla fall. Jajamän. Men som sagt, nu var det inte bilens fel utan det var chaufförens fel. Glömde tanka. Ja. Men det är soppa på väg vilken minut som helst. Så att, då fortsätter vi ett varv. Där ja, då var vi igång igen. Lite sås i systemet så ska den rulla på. Och det är bättre att han får vara igång då, så att hela tiden som man ser det liksom. Men han svettas lite i förgasaren va, så att men då har jag en annan förgasare att sätta på nu. Så att... Jag såg att även har fixat någonting här bak i bakrutan. Jajamän, där kom... Harris väska, stetoskop och grejer som ska i det där sen. Kanske någon blå burk med öl. Ja, vi såg ju ganska klart idag att den behöver ju luftas. Ja, så är det ju. Reportaget som vi gjorde sist, det bar sig så långt så att jag hamnade på Jönssonligan boxens nya utgåva till och med. Det var häftigt. Riktigt fränt. Men jag har... Jag kör ju taxi på vintern och det är en hel del som har känt igen mig. Rättare så skriker de bara till. Men det är ju du från YouTube, skriker de, och så är det alla jättelyckliga. Och så får man prata lite om bilen och sådär. Det är ju inte jag, det är ju bilen som är kändis. Du kommer också få bolla vidare till nästa sommarprofil och det är ju Arne Linding som har byggt bland annat Big Swede. Ja, det där är ju jäkligt intressant. Och jag är ju väldigt intresserad av vad... Vad har han för motor i den där? Och vad är det för slag på en sån där grej? Och hur mycket varv gör den där när han trampar fullt? Vad har han för låda? Sitter den där? Det är lådor som får det där att hålla. Och jag menar, utväxling, det måste ju vara någon... Den där han kan inte gå fortare än 90 km i timmen eller någonting. Men han gör det på 1,5 sekund eller något sånt där. Så att de där tekniska detaljerna jag skulle vara intresserad av att få höra. Många frågor och lika många svar, det får du såklart i det tredje avsnittet av Sommarprofilerna.